Kan du gå runt på den sidan, är du snäll? Men är du allvarlig? Mm. Oh, gud vad roligt. Ska jag få vara typ nästan gäst? 10 dagar kvar till fotbolls-VM. Turisterna börjar strömma till Brasilien. Men vad ska man tänka på och vad får man inte missa? Vi säger välkomna hit till Jenny Holmqvist som är redaktör på Expressen och till det Paula Eby, Nyhetsmorgons egen Brasilien-kännare. Kul att ha er här. Tack så mycket. Kul att vara här. Ja. Ska vi börja med de roliga sakerna, tycker jag. Är det okej? Okay? Absolut. Börja du. Vad är Brasilien för dig? Brasilien för mig är ju ett ofantligt stort land, så någonstans måste man landa i vad man är ute efter om man ska resa till Brasilien. Ja. När jag var där så gjorde jag en rundresa och var borta i 3 veckor. Han ser ganska mycket, men man ska komma ihåg igen, det är lika stort som Europa, så man måste begränsa sig till en början. Men det är värme, vänlighet, glädje, mycket dans. Och kan du fylla i till det? Men jag tänkte precis säga samma sak, att jag brukar jämföra det med Europa så att man förstår liksom att det är ungefär som att byta stad. Det är som om vi skulle åka till Spanien, och det kanske man inte gör i en handvändning varje dag. Så jag håller med om det. Man måste bestämma sig. Är det Rio jag vill uppleva? Är det norra Brasilien med sin afrikanska kultur och det religiösa arvet? Eller är det São Paulo som är en enorm industristad? Eller är det Amazonas? Det är ju helt olika resor. Jag tänkte luta mig tillbaka här nu. Var den allmänna nyhetsmorgontittaren och bara låta mig influeras av saker som finns i Brasilien, om man nu ska dit, eller bara dit i tanken. Mm. Så vad vill ni berätta? Jag kan börja med att berätta ett av mina absolut starkaste minnen var vi åkte ner till Iguazu Falls. Mm. 5 gånger större än Niagarafallen. Ligger på gränsen mellan Argentina och Paraguay, eller det ligger i de 3 olika länderna. Mm. Och att uppleva det här enorma naturfenomenet, det var helt magiskt. Mm. Så att det är ett restips som man vill... Där har vi det. Jag tror till och med vi kan klippa ut det i helbild. Nästan som man kan höra hur det låter. Låter det så här... ungefär. Lite här. Tack så mycket. Ja. Det är ju en fantastisk, helt obeskrivlig naturupplevelse, såklart. Det ska man nästan ha gjort. Det är lite bucket list på den. Det är ungefär som om man åker till Rio de Janeiro, tycker jag också lite bucket list. Det ska man göra. Mm. Och när man gör det, så visst, det är lite turistigt att åka till Copacabana strand, Ipanema strand, Sockertopp. Kristusstatyn. Men man ska ändå göra det. Man ska det? Ja, för det är superhäftigt när man väl är där, så är det sådana vyer som man har sett på tv tusentals gånger. Den där Kristusstatyn, han är stor du. Mm. Ja, och han står högt uppe. Det är väldigt härligt. Man tittar ut och så känns det som att man står verkligen i Guds stad. Mm. Vissa turistfällor kallas ju turistfällor och är det också. Men här är de som du faktiskt vill uppleva och vill se. Mm. Om man ska rangordna dem då i brist av tid? Mm. Det är svårt att missa Copacabana för det första. Ja. Den går ju inte att missa. Jag skulle säga upp till Kristusstatyn. Ja, måste du välja en av dem så åk upp till Kristusstatyn. En annan grej som man kan göra är att man kan åka upp till Sockertoppen. Och då åker man egentligen först upp till ena toppen och sen åker man upp till andra toppen. Och om man mellanlandar i den här första toppen så kan man, om man har bra budget, ta en helikoptertur över hela Rio de Janeiro. Och när man kommer tillbaka så kan man ta ett glas champagne på Sockertoppen. Då har man liksom, då behöver man inte göra något mer. Men då har man hela, Men faktiskt, alltså, för då flyger man nämligen runt Kristusstatyn. Man flyger över fotbollsstadion Maracana, som är världens största, mäktigaste fotbollsstadion överhuvudtaget. Man flyger över alla stränder från Barra da Tijuca, som är den lyxigaste, flådigaste stranden, till Flamenco, som är en enklare strand, och liksom via Copacabana och Ipanema. Och allt. Om vi ändå är inne här på den lyxiga delen av den, ni visste om att man under VM kan hyra in sig hos Ronaldinho. Han hyr ut sin lyxvilla i Tijuca. Är det sant? Mm. Okej, har du fixat boende för... har du sist där en 100 000 över per natt, så då kan du slå till. Det är helt 100 000 per natt. Men det finns ju folk som har. Från. Ja. Men vi håller oss kvar där vid pengar då ändå, alltså för den som tar med sig lite pengar och den som tar med sig lite mer. Vad är kostnadsläget i Brasilien? Det har ju blivit ganska dyrt.
Alltså förr i tiden, alltså när jag var ung, ska jag säga, inte du, för du är fortfarande ung. Men när jag var liten och vi åkte över till Brasilien, då var det lite sådär att man går off, man fick så mycket för pengarna. Mm. Så har det inte varit på länge, inte sedan de fick ordning på ekonomin egentligen. Vilket ju är roligt för dem. Men på tal om varningar, så budget är en av mina varningar. Jag har gjort en liten skylt. Nej, det har jag inte. Det är faktiskt grafiken som har gjort den. Men en av dem som jag la till här, va, det är budget. Det har blivit mycket dyrare i Brasilien. Och framförallt nu under VM kommer det vara svindyrt. Så det ska man tänka på. Inrikesflygen till exempel, om man vill se matcher i olika städer. Det mellan São Paulo och Rio de Janeiro sägs vara den dyraste flygsträckan i hela världen. Trafiken kommer vara kaos. Jag förstår inte ens hur de ska få ihop det. Nej. Det får de ju inte i vanliga fall. Kaos från start. Mm. Ja, alltså det kommer vara gilla läget. Kaos. Ja, tålamod. Ja, mycket tålamod. Bra att packa. Och sen också jättekrångliga eluttag. Jag vet inte själv om det är 110 eller 220 eller någonting mitt emellan. Det är olika på varje hotell. Mm. Vad jag vet är vad man dricker, caipirinha. Mm. Eller inte hela tiden, men man kan dricka det här. Ja. Där är jag helt rätt ute. Ja. Men jag har rätt dålig koll på vad man käkar. Vad käkar man som är liksom brasiliansk? Jag vet inte om matkulturen är väl kanske inte det första man åker dit för, men kött, grillat kött om man är köttätare, är ju väldigt populärt. Och det är populärt att besöka en sån här köttrestaurang, Churrascaria, under ett besök där de grillar köttet. Vad heter det? Jag kan inte. Churrascaria. Det måste man besöka. Det är en upplevelse. Mm. De grillar köttet, kommer till bordet, skär ner på tallriken. Och det är inte vilket skitkött som helst. Kommer. Nu äter ju inte jag kött, men... Det ser bra ut. Men det är kul att komma in på det här. Jag gjorde det väl lite. Nej, men Churrascaria måste man besöka. Sen måste man äta en feijoada. Casada feijoada finns i Rio de Janeiro. Det är alltså böngryta. Har man otur så hittar man något lite gristryne där i. Men annars så kan det gå... Det smakar väldigt, väldigt bra. Man dricker caipirinha. Man dricker deras egen läsk, guarana. Man dricker shopping. Hemska viner. Nej, inte vinerna, men shopping, iskall öl. Mm. Och sen så åker man till Lapa i Rio de Janeiro som dansar och bara... Är det något ni kan tänka er att avsluta det här slottet med att dansa lite, eller är det no-no på det? Nej, det kommer inte dansas. Nej, okej. Okay. Eller? Stå kvar. Vi dansar när vi går till reklam istället. Tack så mycket för att ni kom hit, Jenny och Tilde. Du hänger kvar lite sen under resten av programmet, för vi har mycket kvar.